Amen, halleluja! ni kära vänner, på hoppas att är bra med er. Ni har en fin kväll där hemma, var du än är. Mitt namn är Kristoffer Ahlbeck, för er som inte känner mig sedan tidigare och det är en heder att få stå här och få predika för dig i kväll. Och jag känner eh, att jag har fått ett budskap liksom för er som jag vill dela med dig just nu. Ett budskap till Sverige, till eh, Guds folk, till oss och till mig. Eh, som Gud har lagt på mitt hjärta. Eh, och följ med mig. Den här konferensen heter Jesus till folket och vi är ett folk. Halleluja. Jeremia kapitel 29 och vers 11. Kanske kan du den här texten, men Herren säger, jag vet vilka tankar jag har för er säger Herren. Nämligen fridens tankar och inte ofridens. Att ge er en framtid och ett Hopp. Ni ska söka mig, och ni ska också finna mig ifall ni söker mig av hela ert hjärta, säger Herren. För att jag vill låta er finna mig. Halleluja! Gud har goda tankar för dig. Han har goda tankar för din familj, ditt hem, för din församling, för Sverige. Gud har goda tankar för oss. Halleluja! Och Det är gott att veta man ibland undrar, vad tänker Gud om oss? Jo, han har goda tankar för dig och mig. Han har goda tankar för oss och han vill låta oss finna honom ifall vi söker honom av hela vårt hjärta. Vi ska inte glömma bort det. Och jag vill börja där. Att Gud har goda, halleluja, tankar för vårt land. Hesekiel 30. 7, vers 1 till 14. Vi ska inte ta det helt. Du vet, Hesekiel, han förs upp av anden och så kommer han till en dal med massor av döda ben. Det är bara ben, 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 ben. Av människor. Och Gud frågar, han ser det här. Han sa till mig, vers 3 står så och barn. Alltså, Hesekiel säger han till. Kan de här benen få liv igen? Jag svarade, Gud, Herre Gud, du vet det. Och så börjar Hesekiel profetera ut liv över de döda benen. Till slut så är, har de här benen fått liksom liv, fått senor och kött och hud och alltihopa. Till slut så står det en människoskara levande som jag tror prisar Gud. Men från början så var det döda ben. Jag eh, såg en t-shirt en gång för länge, så länge sedan som min ungdomspastor en gång i tiden hade. Det stod U.C. Bones, alltså du ser ben, men jag ser en armé. U.C. Bones, I see an army. Du ser ben, men jag ser en armé. Vad ser Gud över Sverige? Ibland kan vi se ut över vårt land och tänka kyrkor läggs ner. Ja, många kyrkor lever också, det går fantastiskt bra, men vi vet också hur många församlingar eh, krymper och de läggs ner. Man säljer lokaler och såna här saker och man undrar kommer det en väckelse i vårt land. Vårt land är torrt. Jag kanske känner mig som döda torra ben. Vad ser Gud? Jo, han ser en armé med kött och ben och liv. Eh, vad ser du när du ser Sverige? Och jag liksom fördes till, vad ser Herren? Vad har han för framtidsvision för vårt land? Kanske ser Sverige inte ut just exakt som vi vill. Vi har mycket att vara tacksamma för i vårt land, eller hur? Jag är jättetacksam för det här underbara landet. Jag kunde varit född någon annanstans, men jag fick födas i Sverige och jag är så glad och tacksam till Jesus för det. Vi har mycket att vara tacksamma för. Men det finns också mycket som vi är oroliga för, eller hur? Var och en i det här landet är oroliga för situationen just nu. Vi talar om sprängningar exempelvis. Vi kan göra en lång lista, vi skippar den listan. Men det finns mycket som tynger våra hjärtan, Var så ens hjärta i det här landet, över var vi som land är just nu. Alla vet om det. Men den viktigaste frågan är, vad ser Jesus? Vad ser Jesus? Jag älskar att besöka församlingar i vårt land, många kyrkor. Jag älskar det. Man blir uppmuntrad att se vad Gud gör. Det gör mig glad. Jag blir hjärtevarm att se allt som Gud gör i alla olika underbara församlingar. Tack Jesus för det. Samtidigt så är det så att det är väldigt många i vårt land som ännu inte har nåtts av evangeliet om Jesus Kristus. 85% kanske, kanske till och med ännu fler som ännu inte tagit emot Jesus som sin frälsare. Vårt land är ett missionsland. Kära vän. Sverige är ett land som behöver nås av Jesus. Gud har, han har talat ut i vårt land. Det finns många profetord som har kommit eh, om väckelse. Alldeles nyligen så var det Dan Johnson som kom från Florida och bad ut väckelse över Sverige. Det finns många sådana ord. Det är en aspekt av när Gud talar ut väckelse, det talar ut ett profetord, så är det en aspekt av att det sker. Hans ord, levande och verksamt, och så sker det. Som i begynnelsen när Gud säger var det ljus och så bara blir det ljus. På Elias tid så var det torka. Tre år att torka va. Men så kom det ett regn som vattnade landet efter att det varit en omvändelse och Elias hade gjort upp med barnsprofeterna. Så kom regnet. Det kom av sig självt. Gud sände det. Det är en aspekt. En annan aspekt det är att vi behöver omvända oss. Det finns en aspekt av respons. Jesus han predikar omvänd er och tro evangelium. Om vi inte omvänder oss så måste Gud vänta ytterligare en generation. Om vi som generation inte omvänder oss, då får han vänta en gång till. Gud söker efter en generation som helhjärtat vill ha honom. Det finns den generationen i Sverige idag? Jag vill tro det. Jag vill predika om det. Jag vill se dig och mig vara del av den generation som står upp och säger, jag ska följa korset, halleluja. Det där segrande korset, det hånade korset, det förkastade, men det som också är Herrens härlighet, som är din och min frälsning. Inte en av många vägar till frälsning, men det korset är den enda sanna, den enda vägen som bär frälsning för dig och mig. Den här konferensen på Sverigekanalen, den heter Jesus till folket. Jag älskar den titeln. Och jag kände hur Gud liksom förde mig till att visa olika titlar på vårt land, på vårt folk, på Sverige, alla som bor här. Några exempel, vi kan göra en längre lista med vad Gud har för tankar. Ett folk som känner Jesus. Sveriges folk, ett folk som inte är apatiskt. Sveriges folk, ett, ett folk som har tro. Sveriges folk, ett folk som sänder ut missionärer oavsett kostnad. Sveriges folk, ett folk som ser på Jesus i alla situationer. Ett folk som känner Jesus. Många har proklamerat Sverige är ett kristet land och skall så förbli. Jag säger yes och amen på det. Vi behöver också be faktiskt att Sverige ska bli frälst. Sverige ska bli frälst. Kanske det är något vi behöver proklamera ännu mer. Den tidigare, som jag älskar, handlade på ett sätt, om jag får lite hård, men jag, vill inte vara, jag tycker om det, det värmer mitt hjärta. Men det är liksom, att bevara det som en gång var. Men vi behöver i vårt land idag inta ny mark. Nya människor behöver vinnas för Jesus. En del som varit borta behöver komma hem igen. Vi behöver inta ny mark, vi behöver berätta för Jesus, om, för människor om Jesus. Tron kommer av predikan och predikan i kraft av Jesu Kristi ord, av Kristi ord, från brev till 10 och 17. Vi behöver predika. Kristiord idag i vårt land får vi vara lite utmanande, eller kanske rent av uppmuntrande. Jag tror att alla är evangelister. Jag tror att alla, du och jag, du där hemma, du är en evangelist. Ja, men Jag är inte sån som känner mig så, kanske du säger. Jag har sagt så, nu predikar jag för mig själv också, väldigt mycket. Jag går inte ute på stan och predikar, jag är inte någon evangelist. Jag berättar inte om för mina arbetskamrater, nej, jag är ingen evangelist riktigt. Men vet du vad, jag har inte hört en enda kristen som har sagt så här. nej, jag läser inte Bibeln för jag är inte lärare. Jag har inte lärans tjänstegåva. Det är ingen som säger så. Men man säger att man inte är evangelist och predikar man inte. Men vet du vad, tjänstegåvorna i församlingen, de ska rösta upp. Guds folk, så att du och jag kan berätta om Jesus, så att du och jag kan förstå, halleluja, Guds ord, och så vidare. Vi ska rusta församlingen. Jag tror att du och jag, vi har exakt vad som, behöver, vad som behövs för att berätta om Jesus. Vi behöver ingenting annat. Det är goda nyheter. Allt, alla andra krav på att, oh, jag kan inte berätta om Jesus för jag jag har inte det här ännu. Alla de kraven som vi kanske sätter på oss själva innan vi vill berätta om Jesus. Det är krav som kommer från människor, inte från Gud. Du är redo. Är du frälst? Har du honom i ditt hjärta? Då har du exakt allting som du behöver för att berätta om evangeliet, om Jesus Kristus, den korsfäste, den, han som dog, han som uppstod, han som levde för evigt. Han som ensam är kung, han som ensam är Herre. Sveriges folk, ett folk som känner Jesus personligen. Bebarelseboken 3.20, c jag står vid dörren och bultar. Om någon hör min röst och öppnar dörren, så ska jag gå in till honom och hålla måltider med honom och han med mig. Tänk, halleluja, kära vänner, att vi får Vandra med Gud. Inte bara tro att Gud finns, det är en bra start. Men vi får vara vän med Gud. Inte bara gå till kyrkan regelbundet. Det är jättebra att gå i kyrkan regelbundet. Men tänk att vi får ha en personlig, wow, relation med himlens kung. Om du skulle få ett möte med en känd president, kanske USAs president eller någon annan president, liksom, någon känd person, en företagare, Elon Musk eller Mark Zuckerberg, eller någon annan liksom rik person som influerat världen, någon kändis, kanske en idrottare som har slagit världsrekord, Usain Bolt eller någon som du ser upp till. nu skulle du ta tid för det. vi skulle ta all tid i världen, vi skulle sätta allting åt sidan för att vi får möta en viktig person. Vi ställer in allting. Alla tvätttider, allting bara. Får jag träffa den personen, då är det viktigare än allt. Vet du vad? Du får träffa Jesus när helst du vill. Låt oss sätta allting åt sidan för honom, för kungen. Jesus vill komma in till ditt hjärta. Du kan ha en audiens med den som håller världen i sin hand varje dag. Du kan få en levande relation med Jesus Kristus. Sveriges folk, ett folk som känner kraften i det gyllene korset som förgyller vår blåa flagga. Paulus säger, jag skäms inte för evangelium. Det är en kraft, Guds kraft som frälser var och en som tror. Det här korset är det enda som kan rädda oss. Och tänk att vi får bo i ett land. Vi får välkomna in människor till det här landet vars flagga pryds av ett frälsande kors det korset betyder frälsning. Sverige har funnits i 500 år. Sverige är ett underbart land men det är inte ett evighetsrike. Det är inte det. Det kommer inte finnas i tusen år eller miljoner miljon år. Himlen är ett rike som är av evighet. Det får vi tillhöra. Och vägen dit, det är Jesu kors. Det pryder våran flagga. Tänk om det kan få pryda våra hjärtan också. Och dina grannars, och dina arbetskamrater. Halleluja. Ett folk som inte är apatiskt. David Wilkerson kom med en profetia 2005, eller tror jag det var, va? länge sen. Jag tycker att det var för då. Men när Gud talar i Bibeln så talar han många år i förväg. Tänk om, och jag tror det, den profetian gäller oss idag. Tänk ifall den gäller mig. Tänk ifall Gud har en kontrovers med Sverige. Har inte du hört den, kolla upp den på Google, den finns online. David Wilkerson profetiserar till Sverige. Apati var Guds kontrovers med Sverige. Ett land, ett folk, kyrkan som sitter i soffan, som inte vill bry sig, som hellre vill ha det bekvämt än att betala priset av att följa Jesus. Tänk ifall vi kan ställa oss upp och säga, kosta vad det kostar vill, jag vill följa Jesus. Paulus säger i Glata brevet. om vi har liv genom anden Låt oss då även följa anden. Ett land som har tro, Sveriges folk. Vad menar jag med det? Jo, att Sveriges folk, tänk om vi kan bli ett folk som sätter allsidan. sidan, oavsett omständigheter så vet vi att Jesus är större, han har makt och vi blir inte oroade för någon skakning, för vi står på en fast grund. Vi har tro på han som är större, större än den som bor i er, än den som bor i världen. Ett folk som sänder ut missionärer. Jag mötte en gång när jag bodde i USA, Det Desty Crawford, hon var 20 år äldre än mig. Hon kom från Etiopien och ropade Kristoffer, du är min farfar! Det var, jag tycker det var konstigt, men hon sa ni förde evangeliet till mitt land, till Etiopien. Hon tackade mig som svensk. Sverige har sänt missionärer i stor skara. De gick ut, de kunde dö, ja de dog. De reste ut på mission och visste att jag kommer nog inte hem igen. De gav allting. Och så många länder, Etiopien, Brasilien, så många länder fler har hört om Jesus, har blivit frälsta på grund av vårt land. Tänk om vi kan bli ett land som återigen sänder ut missionärer. Gud har en plan för Sverige, Han har en plan för dig. Gud välsigne dig.